Jävla Kevin, eller vem det där nu är. Vem är tjej av er två? Det gör det. Det gör det. Om ni trycker på tab så får ni upp det där då, vi ska göra. Tab. Snälla, yes. Röstning med Ghost Young. Så ni till exempel trycker på termometern och så trycker på MF-en. Tryck allting ett till höger och ser ni liksom att det drar av allting. Ändras där som ser. Ja, och sen ska det liksom, ni ska kunna välja Ghost Type, Ghost Age, Ghost Mood. Och sen när det har allting så då kan man trycka på Weakening the Ghost. Och då trycker man på tab igen och då kommer det att stå om du behöver kasta typ fire shot på det eller kasta en goldbomb på det. Okay. Så har ni den här Pokémon-bollen här då, som jag kallar det. Så den kastar man till sist. Oj, tack. Och sen får du typ en ordning att kasta vissa saker i en viss ordning, men du kastar i fel ordning så det kan spöket bli superaggressivt. Men det är inte nu. Nej, förrän ikväll. Seriöst, det här är det bästa med spelet. Huka och titta rakt mitten av den. Huka och kolla på den. Ja, jag gör så att ni står i med att ni tittar rakt ner. Ja, man behöver ju inget annat än det här. Ja, okej, vi tittar på fel grej tror jag. Vad är det? Alltså, den här? Ja. Det här spelar sen lite med lampan. Du måste ha lampan equippad. Tyvärr. Du kan ju ta den på axeln som du har i pessimofobia. Kan jag bara ha en sak på mig i taget? Nej, jag tror du kan ha upp till tre saker faktiskt. Liksom... Sen finns det cursed items, men de är bara inne i byggnaderna. De blir såhär grön smoke runt om. Och tar man in dem så blir spöket jättearg. Fan, det ser ut som en porrstjärna. Ja, det är du också. Men tack. Wow, jag får mitten, det är bäst. Ja, det är det bästa det är. Fan, vilken jävla röv du har. Fuck, ja, det satan. Ser ut som... Vänd dig i profil. Står ju ut så sådär, här. Ja. Satan, jävlar bara. Ja. Såhär, om vi ser att du failar på någonting, att du ska vilja köpa en lampa för att du inte hittar den. Så kan du gå och köpa en i vagnen bara. Okej. Jag tar MF-en. Och sen pratar ni på B. Snurra grejer i köket. Ja, men då vet vi att det kanske kan vara här inne. 5 grader här inne. Och... Oh my god. Ja, där var hon. Den tog mig. Tog den dig? Ja. Okej, vi har 100-500 på... Ja, den tog mig också. Nej, kom tillbaka. Particle count har ni 100-500 sen. Jag råkar slänga ficklampan. Ja, då dog jag. Det borde du inte ha gjort, om det är du som är i köket med mig. Nej, jag ligger här i hörnet, ja. Va? Kämt? Oj, oj, och det är på normal. Nej, jag såg något. Spöke kom jag med. Kastade ja, spöke kom här där vi kom ifrån och så tog ni ja, mig och så dog ja, jag. Ja, men... Det gick snabbt, hörde. Han var tusan. Åh, oh, nej. Vad gör vi nu, då? Jag vet inte. Har vi inte något skydd? Jag tog inte med det. Har du på... Är det Robin som busar med dörren? Jag tror det. Okej, lämna dörren upp. Oj, där är spökt bakom er. Ja, vi har 4 EMF. Här står det. I helvete, jag springer ut, ja. Står i köket. Okej, nej. Köket. Ta med Jesus. Ta med Jesus. Jag måste säga, vad ska vi ta med till då som bevis? Där tar jag med oss. Okej, vi kör. Det är mörkt som satan här. Står här borta. I vardagsrummet. Are you here? Talk to us. Oj, nu har ni tur.
Talk to us. Talk to us. Are you here? Talk to us. Kommer hon här? Oh. Are you here? Oh, nej, mig. Alltså vad aggressiv den är. Jag vet inte hur något funkar här. Det är stort det här huset. Vad aggressiv hon är. Jag gjorde det först. Jesus, rädda mig! Jag såg det. Tack Jesus. Vad hände? Ja, det stack. Ja, faktiskt. Jo, det där är så här spirit box. Kan jag prata i den då? Jo, då håller du en B. B? V. B som är voice. Voice, motherfucker. Kommer det någon svar då, eller? Det fanns ju vissa grejer man skulle säga. How old are you? Phrases. Ghost, can you talk? Ghost, give us a sign. Ghost, we are can friends. You talk? Ghost, give us a sign. We are friends. We are friends. I am friendly. I am friendly. We will catch you. We will catch you. I catch you. I gotta catch them all. Jag vet inte vad som händer hela tiden, men vad fan. Nej, men det är de här extra objektusen. Ja, men vi försöker väl se dem. Ghost, can you talk? Den gick hitåt. Hitåt? Ja, den backade hitåt. Var den? Ja, 6, 2, 0, minus 3. Can you talk, Ghost? Minus 20. Ghost, minus can you 20. Talk? Upp för trappan. Fan är helt bra. Ja. Nej men shit. Det är alltså. Oj jävlar anamma. Jo, så här, nu syns den hela tiden. Är det för att den jagar oss då? Nej. Så nu är jag till höger. Jag kan faila. Men då är det upp till dig Kevin. Jo, jag hade din ficklampa. Där ser du den. Ja, kasta på den. Åh nej, vad hände? Vad hände med bollen? Jag missade, var det bollen? Jag tar bollen, ja.